Hej flocken! Åh, vad jag är snygg. Jag har färg i håret i alla fall. Det blev orange. Jättefint. Kan inte se här en vecka. Det syns. Hon har spridit ut alla sina grejer. Hela hallen full. Där hade hon en lös penis. Ja, så ser det ut i alla fall. Vår lägenhet. Där Kattis har spridit alla sina grejer. Ja. Sen hade väl inte jag något mer att säga.